Hej och välkommen till Preppertankar. Idag så tänker jag att vi ska göra ett till litet boil-test. Här har jag ju Trangia Triangle med alkoholbrännare och så har jag mitt Optimus Polaris. Trangia brännaren, alkoholbrännaren, har ju som ett litet vindskydd, men hade jag satt det på Polarisen då hade det gått upp över kastrullen, så då det blev lite ojämnt tyckte jag, lite unfair så att säga. Så att jag kör utan vindskydd. Det är typ vindstilla här också. Jag ska också tillägga att det är minus 17 grader ute där jag är. Och jag kommer ha lika mycket vatten i båda kastrullerna. Kastrullerna är lika stora. Det är samma typ av kastrull. Jag kommer ha en halv liter vatten i och jag kommer lägga ett lock över båda. Men vi börjar. Jag har förberett faktiskt och hällt i alkohol här. Så jag ska se om jag får fyr på det här. Nej. Så. Där brinner det. Och så kör vi på mitt bensinköket här då. Man måste prima båda de här två, så i och med att det är minus 17 så behövs det ganska ordentligt med priming. Där. Det tar en liten stund att prima båda de här. Den kanske tar två minuter kanske i den här kylan. Och Polariset tar väl ungefär också lika lång tid, i och med att det är väldigt kallt nu. Väldigt kallt för att vara där jag är. Och om man längre norrut så blir det ju såklart mycket kallare. Men som sagt, minus 17 ute. Det är ganska friskt. Men solen ligger på och det är faktiskt ganska behagligt och skönt, måste jag säga, för att vara minus 17. Det är som sagt också vindstilla, vilket gör ganska mycket. Nu tror jag att jag kan börja köra på den här lite grann. Jajamän. Men då slänger vi vatten i kastrullerna och sen så på med locken, och så ska vi ta tid också. Jag har med mig ett tidtagarur här i fickan. Kan ställa upp tidtagaruret först då. Ursäkta att det är lite amatörmässigt det här. Där har vi tidtagaruret. Vattenflaskor med exakt lika mycket i varje. Vi slänger på den där först. Sen den där. I med vatten här. Så. I med vatten där. Och så kör vi. Startar vi där. På med kastrullock som är i form av Trangia-tallrikar. Som sagt, det är på ett ungefär där. Det står 16 sekunder just nu. Jag kommer snabbspola videon och får vi se vilken som går först. Självklart kommer Polarisen vara mycket snabbare än alkoholköket. Men jag är nyfiken på hur pass mycket snabbare. Nu kör vi.
Och där kokar Polariset och det blev 3,5 minuter ungefär. Det jag gjorde lite fel i början då, det var ju att jag vred inte upp till max. Så ja, under 3,5 minuter ska jag vilja säga. Perfekt! Se hur det går med Trangian. Ja, det bör kanske bli lite ljummet där i kanske. Vi fortsätter med timern, så får vi se hur lång tid det tar. Jag tänker att jag kanske tar och dricker en liten kopp kaffe under tiden, så låter vi den där få stå där på timer. Så ja, får vi se hur lång tid det tar. Jag gissar på 15 minuter. Vi får se. I mitt förra test där det var +7, det tog det väl, var det lite över 10 minuter va? Så jag gissar på 15 minst. Vi får se. Men vi låter den gå. Och jag letar reda på kaffe under tiden. Där kokar faktiskt Trangian på 9 minuter. Det här vart jag faktiskt lite förvånad över. Trots att det är -17 alltså. Och jag ska zooma ut lite grann så ni ser mig också. Alltså trots att det är -17 så kokade Trangian snabbare den här gången när det är -17 och vindstilla än förra gången när det var +7 och blåsigt. Jag trodde inte att blåsten skulle göra så stor skillnad som den gjorde. Det var ju faktiskt över 1 minut snabbare. Var det 1,5 minut? Eller jag kommer inte ihåg vad det var förra gången. Var det 10:30 eller något sånt? Kanske var mer till och med. Ja, helt galet i alla fall. Men Trangiat, det tog ju då liksom dubbelt så lång tid som Polariset. Fördelen är ju att det är helt tyst. Det är väldigt skönt. Den här Polarisen, den låter ju som en jetmotor alltså. Du får ju ingen ro alls. Men däremot vill du ha vatten kokande väldigt snabbt. Eller du kanske ska smälta snö. Då är det ju den du ska köra. Men om du ska bara ut och värma vatten som du har med dig. Och du har ingenting emot att vänta lite grann. Ja, men då funkar ju faktiskt Trangiat. Jag har ju aldrig kört Trangia alkoholbrännare på vintern har jag inte gjort. Utan jag har ju bara kört Polarisen på vintern. Och gas provat några gånger, men det tyckte jag var värdelöst. Det kanske blir mer alkohol i framtiden. När man ska ut och kanske koka upp någonting bara om man har med sig familjen. Man vill inte att ljudet ska förstöra hela upplevelsen. Ljudet från jätten, det vill säga. Så då är ju faktiskt alkoholbrännaren ett väldigt bra alternativ. Jag kommer nog börja köra på den mer. Det var allt för den här gången. 4:30 på den här sa vi va? Var det 9:30 eller vad sa jag? Ja, jag får titta i efterhand i alla fall. Men 9 minuter var det va? Ganska exakt. 9 minuter och 4:30. Så att dubbelt så lång tid på Trangiat. Jag är faktiskt ganska imponerad av alkoholbrännaren måste jag säga. Ja, det var allt för idag.
Gå ut i det fina vädret om ni har det. Gå ut oavsett ska jag vilja säga. Och kommentera, likea, subscriba. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.